Och nästa frågeställare är Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Krisrubriken om elbrist har avlöst varandra på senaste tid. Något som har drivits på av att regeringen har tillåtit att man har stängt fullt fungerande kärnkraftsreaktorer trots varningar från Svenska kraftnät om bristande marginaler. Det borde inte överraska regeringen att det blir kallt i Sverige under vintern. För nu kan vi se resultatet av den här politiken där vi får elda med tjockolja, där vi får importera kolkraft från våra grannländer och där elpriset nu i delar av landet är det högsta på 9 år. Något som även har fått till följd att delar av industrin har fått dra ned på sin produktion då priset är för högt på el. Regeringens mantra har här återkommande varit att vi exporterar mer el än någonsin, vilket understryker att man inte förstår skillnaden på energi och effekt. Och därför så vill jag fråga statsministern om han anser att det är rimligt att vi nu har en energipolitik som tvingar industrin att stänga ner sin produktion när det blir kallt och elpriset rusar. Tack så mycket. Statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna. Tack, fru talman. Faktum är ju att vi som sagt vi producerar mer el än någonsin i Sverige. Och vi kommer att behöva höja den ytterligare. Vi importerar mindre än någonsin. Och vi ser till nu att både producera det som är förnyelsebart. Det är väl bara i stort sett Sverige och Norge som klarar av det, att hålla så stor del av sin elproduktion förnyelsebar. Sen är det sant att vi har effektbrister. Det är sant. Och det är inte första gången som vi har den. Och det är precis därför som vi måste investera så mycket mer i kraftnäten. Och det är därför som Svenska kraftnäts investeringsplaner ser så kraftiga ut. Så det kommer att investeras mer än vad det har gjort på många år. Och dessutom så måste vi nog föra till också mer kraftvärme för att hantera situationen här i syd. Men inte minst nu, precis här och nu, så pågår ett arbete med skärpa upp, gradera upp mellan zon 2 och 3. Tack så mycket. Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och ett av problemen har ju varit att det spelar ju ingen roll hur mycket vi exporterar med el om vi inte kan producera själva när vi behöver den. Utan det är ju just effektproblematiken som är viktig. Och vi kan ju se hur elpriserna rusar när kölden slår till. Och samtidigt är det ett faktum att Sverige har inget mål för leveranssäkerheten. Det finns ingen som är långsiktigt ansvarig för energiförsörjning. Och det finns heller inte en majoritet i kammaren för den energiöverenskommelse som har ingått. Och ska vi Sverige framöver vara ett framstående industriland så behöver vi mer planerbar kraftproduktion och kunna säkerställa att vi är el under årets alla timmar. Tack så mycket. Och jag vill skjuta in innan jag ger statsministern ordet att nästa frågeställare är Annie Lööf, Centerpartiet. Men först så får statsministern svara. Varsågod. Ja, vi slöt en långsiktig överenskommelse precis för att vi skulle få upp investeringen i elproduktionen. Och det har vi fått. Sällan har det investerats så mycket i elproduktion. Vi kommer att behöva göra mer. I den överenskommelsen så ingick bland annat att vi tog bort effektskatten för kärnkraften som den borgerliga regeringen höjde faktiskt. Den tog vi bort. Vi sänkte också fastighetsskatten och vi gjorde det billigare att hantera avfallet. Men sen måste alla bestämma själv. Vill man eller vill man inte investera i kärnkraft? Vi har ett stort elöverskott i Sverige. Tack så mycket. Och nästa.